omdäcken. Springer hit. När det här är vänt hit så tar första personen dem. Springer där, vänder tillbaka. Det är bara en person. Och sen tillbaka, ställer ner och så fortsätter man att vända däck. Ja, ah, vad vi kör i vårat bästa däck! Kom igen! Det var lätt! Som jobbigast, det är då resultaten börjar komma. Det är fram och tillbaka och det här ska alltid wheels on turning. Hur går det, Ike? Det går jättebra. Riktigt kul att så många är här och rör på sig också. Ja, kul. Ja. Politiker som jobbar. Ja, så är det. Du måste leva som du lär. Du kan inte bara prata om det. Bra, så flippar du däcket och så tillbaka. Där ja, så byter ni. Kör vi igen. Hur går det?
Duktiga ni. Ja, tack. Bra hjärtat, kämpa där nu. Kom igen, wheels keep on turning. Tjejer, är det bra? Ja, det är bra. Är ni laddade? Har ni tränat idag? Nej. Har ni? Varför inte då? Ja, jag tycker ni är jättesnygga. Fan vad grymt! Bra jobbat! Ge er själva en stor applåd! Men det bästa som finns, och det som drev mig, som satte sig i mitt huvud där inne när jag ville göra en förändring, det är att varje gång man säger att man ska göra en förändring, då är det så jävla många människor som vill att man ska misslyckas. Och när det kommer ut exempelvis på sociala medier eller när någon snackar om det runt om hörnet, ta den energin. För det är den energin som driver oss ännu längre framåt. Så jag har alltid en hashtag med, do it for the people who want to see you fail. Och det driver mig framåt i allt jag gör, i mitt jobb, i min politiska gärning och i mina egna resultat. Hörrni, ge er själva en stor applåd och tack för idag!